Hejsa, mitt namn är Spina, eller Mås, eller vad du säger. Välkomna ska ni vara till Roger till Kirby Superstar. Det här var det som jag spelade i 2019. Eller vi... Vi kommer inte att pausa. Okej. Vet du vad? Jag tror inte jag har gjort den här, okej? Okay. Du bor ju här. Kom, kom, kom. Så, vi hoppar bara in i det växte. Okej, hej, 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 Svara. Nej, Sverige, nej. Jag måste inte mycket säga på Sverige. Vi ska göra på Kirby. Det är jättefint. Och så, Kirby, det ska vi göra på det som är tift. Ja. Ja. Vi. Ja. Och så inte klicka på. Svån. Vi. Svånfighter. Bam, bam. Okej. Yeah. En står det. Hej, du är en, nej, så, nej, var inte så. Du ska äta, det är inte äta mig heller. Nej, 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 hallå, får jag äta mig, nej. Nej. Men vi ska inte göra sånt där. Vi ska inte bara... Det var ingen som spelade det här. Och jag tror att han slutsvarade honom. Blixt. Vänta. Släpp mig! Du ska bara inte! Ej då. Det är huvudet man ska träffa! Nej! Det här går ju inte bra det här heller! Nej! Bort med dig! Jag vill inte använda vännerna. Ja. Ja, okej, hejsa. Vixta! Och dun! Jag ska länka den första videon. Som jag gjorde. Inte i förra på The Asus 2. Okej, den där kan jag inte gå heller. Så. För den här gillar jag inte. Så vad står jag så? Nu går det ju! Så! En dans! Nej! Jag vill ha lika mycket li... Nej, nu har vi inte det längre. Frågan. Ja! Det gjorde det! Yes! Yes! Det är fantastiskt! Jag klarade det! Det var bra! Jag kan inte axla på mig själv. Det var vi axla här. Oj då! Här ser det ut. Ser ut!
Det är Daphne och jag inte skulle Daphne. Jag var kanske. Det är inte så att jag kanske i behåller som en säger sig när jag skjuter läsk på Bali. Alla frågor, då kanske jag bara. Så. Men vi tar en ordning. Nej! Vet du inte vad nej betyder? Tror jag aldrig så. Karotten? Nej, inte karotten. Aj! Faktus! Faktus! Jag kan karotten! Ja, okej. Okay. Ni som har sett både Facebook-videosarna vet att det är något bra. Thank you.
och kyssa och sen bara... Nej, jag ger upp! Det här går inte! Det är bara dumt att sitta på mig. Nej! Men... Nej! Måste jag verkligen göra denna kast? Ska jag skippa den? Nej! Skämtar du med mig? Jag ska bara slå på det. Alltså jag förstår vad det är man ska göra. Okej. Nu har jag gjort det. Kolla här. Nu ska jag visa. Nej. Det måste vara någon. Jag måste gissa lite. Aj! Nej du! Du kan fighta sådär så. Okej, idé. Så, är det här ganska bra? Ja! Jasså, så snygg är du min son. Man gjorde den! Kan man sura? Upp den kanske! Jag har en plån, jag har en plån. Så istället, nu har jag en plån istället. Så vi gör så här. Okej. Nähä? Nä? Det här kanske är den rätta. Det
Yes! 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 Jag skulle vara tävlingen om jag inte tyckte om dem. Åh, vad svårt. Jag skulle ha gjort det direkt. Det hade jag kanske innan, så att jag inte... Fattar vad ingen tid det spelar. Jag har ingen tid. Du ska inte hoppa på mig. Du ska flyga så. För sen... Upp den! För det här nu ska jag lära ett. Så ni kanske... Ni kanske har velat försöka det här länge och så har jag fattat att det är ingenting. Så nu kan jag så! Och sen... Nu blir det så här. Voila! Nej! Nej! Så! Du måste dra uppåt jättesnabbt innan du går där. För annars så lyckas du inte. Så här! Och sen... Vad bra jag är på att samla saker! Du ska lära dig en vad tror du så? Vill spara du rekordet? Spara du rekordet? Vill jag? Ja tack, det kan jag göra. Tack så jättemycket! Jag tror man ska göra det med en gång, annars kommer det nog inte spara sig. Då har jag inte mycket på det här. Hej då! Okej, sen vet jag inte. Ja! Det är klart! Det där. Ja, det är klart att man ska med här. För sen ska man ju... Nej! Thank you.
Okay.
Aïe! Mais toi, le bordel! Det var att jag var så snabb.
nej. Yes. Bomba. Wee! Bomba. Oh, I have a piece of skill. Here we are, East! Nej, måste jag gå igenom alla? Thank you.
Ah oui, allez, on commence. Yo, dang. Okay, nu kan jag kakera så.
sværd er min favorit, så den er så fint. Nej! Nej! Okay. Så tager man bossfighterne. Nej. Okay, two things. Jag gör den lite grann igen. Okej, nu ska vi köra sig ner. Den ser ut att vi tar den här sidan. Och länka gör vi ju varje gång nu. Nu när jag börjar med det är helt otroligt att jag har blivit så illa viktig. Att fortsätta göra det. Alla. Du ska dö! Nej, och jag flyga. Och det här nu då. Kommer hända massor. Troll. Allt det här kommer. Nej. Vänta, stopp. Om inte jag minns helt fel. Så kunde man suga upp dem här. Ja. Det här tar jag med mig. Ha. Jag hade bara slå dem. Ja! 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 Ej! Magi! Sådär! Så! Jag måste bara hända. Så när som helst, så kommer jag. Nej! Dö! Okej. Nej!
Nej, jag vill inte vara... Då kommer jag bli... Get. Hej då!